stan i Stockholm ligger den klassiska restaurangen Catalain. De senaste 10 åren har restaurangen drivits som kebab och pizzahall. Här har inte gjorts mycket på de sista åren. Nu vill de nya ägarna återuppliva Catalains storhetstid. Jag vill gärna ge gommen en fröj. Där man står och kör den här jävla skiten alltså. Men gästerna har inte hittat tillbaka. Men fan i helvete alltså, nu jävla skit. Vi kör, för fan skärp oss till oss. Jag har 3 dagar på mig att lösa detta problem. Jag heter Melker Andersson och har nöjet att driva några av Stockholms finaste restauranger. För mig finns det en rad komponenter som gör en restaurang framgångsrik. Att använda råvaror av högsta klass, att ha en personal som älskar sitt jobb och det viktigaste av allt, att aldrig vara nöjd. ...1970 gav Jean-Claude Catalain ut Catalains kokbok som blev en storsäljare och återfinns i många svenska hem. Då hade Catalain varit Sveriges finaste restaurang i 30 år. Tragiskt nog har restaurangen de senaste 10 åren drivits som kebab och pizzeria. Men sedan 1 år tillbaks drivs Catalain i ny regi. Catalains var under några år kunglig hovleverantör och då fick våra servitörer då ta med sig maten och promenera upp till slottet. Catalain dras ju då med ett jättedåligt rykte från gamla tider, gamla ägare som måste jobbas bort. Det jag har fått berättat för mig är att just på denna plats så ska Cornelis Vreeswijk ha setat. I köket jobbar 3 kockar. Maten på Catalain, det är ju kvarterskrogligt så ska vara lite enklare. På denna plats så vet jag att Gunnar Sträng har setat. Catalain är väl inriktat lite på klassisk svensk husmanskost med lite twist på. Och just vid detta bord så har även Lars Åberg setat. Traditionen här är väldigt intressant. Så det är kul att försöka bevara den så långt det går. Med ett sånt här fantastiskt arv undrar man ju varför gästerna inte hittar tillbaka. Jag har 3 dagar på mig att ta reda på vad problemet är på Catalain. Hej, hej. Hej. Hej, välkommen. Tackar. Melke heter jag. Marie. Trevligt. Fredrik, välkommen. Ja. Catalain. Det här är Catalain. Känner du till Catalain? Jag har väl inte koll på allt, men hört att det har varit en otroligt bra krog. Mm, det stämmer. När var det? När var det bra? Det var bra fram till 70-talet. Och under nästan 5 decennier så ansågs Catalain vara bland Sveriges bästa restauranger. Hade väl en stjärna i Michelin? Under en period också. Ja, det är fantastiskt. Traditionen och historiken är ju fantastisk. Det känns verkligen när man går in i lokalen att Jean-Claude har funnits här och lagar fantastisk mat. Ja, men det finns en känsla i matsalen som är fantastisk när man kommer in. Även här inne då, K-markt. Och det har att göra med de här väggmålningarna från 1926 från Axel Hörlin. Det finns en enorm potential i Catalain, tror jag. Bara man kan tvätta bort den här 70-tals, 80-tals schabbiga ryktet som du har fått i Stockholm då. Jag tänkte maten, jag har berättat lite om maten. Jag har sett menyn också kort. Det känns som det, jag menar kokboken är från 70-talet. Mm. Jag tror att maten är mycket 70-tal fortfarande. Ryktesvägen. Mm. Och att den behöver lyftas. Ja. Den måste moderniseras. Just det. Kockarna, ni nämnde någonting om kockarna. Det är duktiga kockar. Ja. Vi är jättenöjda. Mossig mat och duktiga kockar behöver ju inte ha något samband, utan de här ägarna kan ju då ha styrt in kockarna på en typ av mat. Tina! Melker heter jag. Så jag kommer vara petig, gå in och syna allt de gör och verkligen bevaka dem. Och det här är? Det är en grund till en kräftsokos i rödingen. Kör du vatten? Ja, jag tyckte den blev lite torr. Så då kör ni vatten i en risotto om den är för torr? Köket är från stenåldern. Här har inte gjorts mycket på de sista åren. Nej, det kan inte täcka. Fruktansvärt äckligt. Dammigt överallt. Fett. Matrester. Avlopp. Översvämmade. Allmänt slitet och oorganiserat. Så man springer därifrån hit och hämtar. Ja, det är väldigt jobbigt att köpa och jobba i. Fredrik pratade om att man skulle plocka upp de gamla klassiska Catalain-rätterna. Är du tungan eller? Ja, är det bra mat? Ja, jag tycker.
Det ser snyggt ut. Jag har inte sett någonting från den menyn eller den boken. Är det också någon klassiskt recept från? Nej, det är det inte. Det är nog eget påhittat. Och det gör mig väldigt undrande vad de håller på med i köket. Det känns bara en mishmash med lite modernt och nypåhittade rätter. Handen på hjärtat, killar och tjejer. Tycker ni att det här är rätt mat för Katalin? Kanske inte helt rätt. Men har ni påpekat det för Fredrik? Att vi har inte tänkt så mycket på det, som vi har inte fått så mycket synpunkter på det överhuvudtaget. Varken, eller positivt har vi fått höra när gäster har varit nöjda och så. Men... Det är sällan man klagar på det sättet, så att säga. Nej, kanske inte. Utan man kanske inte kommer tillbaks. Det är det klassiska problemet. Men vad skulle ni vilja köra om du, eftersom du sa att du inte var så nöjd? Ägarna verkar vilja ha lite ambitioner att gå tillbaka till det klassiska Catalan. Att man kommer tillbaka, höja upp ribban och köra ett franskt, svenskt, någonting sånt koncept som de körde på den tiden. Fast att man gör i en 2000-talstappning och inte en 50-talstappning. Men vad är det här då? För skit? Ja. Men det stämmer ju ingenting överens med vad ambitionerna från ägarna och vad ni tycker. För det här är ju inte det. Nej, det är det inte. Nej. Men ni kör bara på. Ni tycker att det är okej ändå, eller? För ni har väl lön från... Jo, absolut. Och ni är anställda av ägarna att fixa köket? Ja, visst. Vi är ju här för att laga mat. Vilket vi gör. Nej, men för mig blir det så lustigt eftersom både ägarna och ni säger att vi vill jobba i Catalans anda. Ja. Historisk och plocka upp goda grejer som fanns förr och göra det lite mer modernt. Och det låter ju som klockrent för mig också. Det är ju... Men där man står och kör, det här jävla skiten alltså. Mishmashen, det finns ingen historik i den. Det finns ingen känsla och vad som serverades förr. Det finns ingen modernitet i det heller, tyvärr. Utan det är bara något jävla hopplock som är bara katastrof, tycker jag. Det här håller inte, killar och tjejer. Nej, det går inte. Det är nytt, får göra nytt. Jag är här 3 dagar. Men jag kräver att ni ställer upp på det här och kör. Och då måste ni ligga i. Okej? Okay? Absolut. Ja, då har vi fått dagens avhyr. Ja, han har ju rätt. Det är ju inte så jävla skitbra. Så visst behövs det en uppryckning och en idé. Det är väl aldrig kul att få skäll liksom, men som sagt, han har ju rätt i vad han säger. Så självklart, det jag har hört om honom tidigare, vet att han är perfektionist. Så det är inte så konstigt att han snear till på sådana grejer. Eller? Du vill vara roligare än den boken. Har jag tolkat det rätt då? Vi vill vara modernare än den här boken. Det vill vi. Okort. Cannelloni med kycklingsbröst på som ramlade ner. Han försökte bygga något torn. Det var ungefär vad stockholmarna sysslade med för 8 år sedan. Det är inte så modernt. Nej. Som med all kritik så smärtar det. Det sticker jag inte under stolen med. Det är, man känner liksom att hjärtat bara liksom... Det gör ont. Det svider. Och vad föreslår du? Jag föreslår att man jobbar med fusionen som ni har. Mm. Och inte den här mishmashen som serveras här. Nej. Den är helt fel. Tror jag inte. Du tror inte det? Nej, köket är inte alls så dåligt som man säger. Vi har haft mer än det här. Och det har funkat jättebra. Både jag och Marie är stolta med det vi har åstadkommit här. Men... Icke desto trots. Vi har en lång väg kvar att gå. Hade jag varit positiv till honom så hade han varit positivare säkert till köket också. Det är så folk funkar. Vi har lång väg att gå här och problemet ligger i köket.
Det verkar som om Marie tar hela vis av min kritik eftersom köket är hennes ansvar. Det är tur att Fredrik backar upp mig och det behövs för att jag ska kunna ro det här i hamn. Matfilosofin bakom Catalans framgångar är respekten för råvaran och att servera enkla rätter och rena smaker. Det ska vi ta fasta på nu när vi ska prova oss fram till den nya menyn. Som på den gamla goda tiden självklart ska vara inriktad på fisk. Vi kommer laga upp 4 fiskrätter som Marie och Fredrik ska provsmaka. Plus några stammisar. Mm. Och då är det viktigt att de är bra så vi får igenom dem till imorgon. Absolut. Till nyöppningen. För att det här köket ska fungera måste det finnas en köksmästare. Jonas verkar vara den som är mest lämpad. Det viktigaste för dig här nu är att köra som en chef. Mm. Basa i köket. Okay. Styra. Det är nog helt nytt för mig. Mm. Jag ser ju absolut inte mig själv egentligen redo för att bli köksmästare någonstans riktigt än. Men vi får väl köra så gott det går. Det är ju kompisar jag jobbar med liksom, så jag kan inte hålla på att bossa allt för mycket kanske. I så fall. Sen Jonas, måste du agera som en köksmästare också. Du måste ge köket lite liv och fart. Ja. Prata hela tiden, styr dem, se till att de svarar och mår bra. Tror du Jean-Claude stod här som en mus eller? Nej, det tror jag absolut inte. Utan upp på tå nu allihopa, och det ska inte komma från dig. Säg det. Upp på tå nu, kom igen Elin! Och Micke. Och Micke. Risgrunderna. Det känns som ett jävla dött kök där. Det finns liksom ingen fart i det. Du måste röra till det. Jag hatar tysta kök. Det känns som det är ett dött kök. Inga gäster, inga kockar och att man har stängt krogen. Okej. Okay. Det känns som det inte räcker att jag är här. Jag sätter upp. Kyss Claude också. Nu vakar han över det. Så nu gäller det. Härligt. Gå upp på tå och kör. Elin, vad gör du? Jag vet inte vad jag ska göra. Elin satt ju mest uppe på läktaren och tittade på när vi körde de här rätterna och det känns ju inte bra. Ja, skampin. Är det någon mer som ska göra till den? Jonas! Han har rätten markerad allting. Det är Jonas som måste börja skärpa sig och få med Elin. Även om hon nu är orutinerad. Vad hände här Elin? Jag vet inte. Vad tog för lenvägen? Han sa att ska ta bort kinnet. Jo, men det är all fisk i bort också. Det är inte mycket kvar här. Se här. Det är ju en filé kvar här, fast du har tagit bort filén. Jonas! Ja? Du är chef, vad fan är det här? Ja, det är väl katastrof. Du måste ju kolla Elin. Det är skit, se till att hon gör bra. Du är chef, kom igen nu. Jag börjar bli jävligt less. Förstör du fisken, rödingen? Killar! Bränn en kastrull. Vi måste hitta system här med det här med att koka grejer. Hade pincetten i bakfickan. Vad är det här för skit? Ha inte den i bakfickan för i helvete. En grej till, då smäller det. Hej Monica! Ja. Välkommen heter jag. Monica, ja, det är du som är köksmästare. Jag bjuder in Karl-Axel och Monica Dominik. Och det är gamla stammisar från 60-talet. Ja, det var ju det som var självklart när man skulle äta bra fisk. Okay. Det hade ju rykte om sig vara jättebra. Jag är stolt att 2 sådana fantastiska artister kommer till Catalan och äter vår mat. Och ska testa det här. Och sen tänk nu, vi har 2 finsmakare i matsalen. Ja. Allt ska vara 100%. Ja, då har vi en pocherad hälleflundra. Och sen så ett skum på musselbuljong som vi har smörat upp. Lite crème fraîche. Varsågod och prova. Tack så mycket. Jag tror de kommer vara nöjda eftersom vi kör så pass klassiska grejer som den sorts publiken gillar. Perfekt konsistens på fisken, tycker jag. Så där lite gnisslig mellan tänderna. Så där lite fisk al dente. Ja. Det är gott. Det var ju väldigt gott. Mm. Jag har smakat bättre. Det där blir för mycket. Det blir bara gröt. Så, då kommer nästa rätt. En scampi. Det är rätt som är tagen ur Catalans kokbok. Med råris, vanligt långkornigt ris och bulgur. Just det. Ska jag äta det där, då går jag till en thailändsk krog och så får jag det mycket bättre. Precis. Marie är ju en stolt kvinna. Så att säga, de råvaror som man använder så... Ska du utom det? Nej. Så har det varit... Jag ska äta tuggummi. Det var jättegott. Jag tycker det känns som hon har tagit illa vise vid min kritik. Det här kanske man ska vänja sig lite vid också. Och det här var lite... Ska man gå till en thailändsk restaurang, tror jag. Ja.
För jag tror att de gör det bättre. Det känns som om de också vill ge igen lite nu. När jag lagar mat med killarna i köket. Men jag kan bjuda på det. Det är okej för mig. För att jag vet att det är bra. Men det här var mjukt, lent och gott. Ja, jag skulle nog vilja koka potatis det här. Det har så mycket smak i sig själv. Det här är väldigt mycket det som jag förväntar mig. Egentligen återigen renheten av rätterna. Jag är ganska nöjd med smaktestet. Både Monica och Karl-Axel. Monique var ju nöjda. Pelleflundran gick jättebra ihop med den här grönsaksröran. Resten föredrar nog potatis. Ja. Det är Marie då som hade lite synpunkter. Fredrik kändes ju också ganska nöjd. Så att ja, stort sett så var det väl okej. Ja, det gamla det är ju liksom som det här. Det känns ju att väldigt. Det är enkelhet i själva hanteringen av fisken. Mm. Den är precis gjord med vad den behöver göra. Så sen är den serverad direkt. Och... Så det är en tråd som man kan gå vidare med? Absolut. Ja, just absolut. Det tänket. Jättefint. Det känns verkligen i traditionen. Och... Helt bra. Bra. Tackar. Kul att ni kom. Det gick väl hyfsat, eller? Mm. Mer än hyfsat tycker jag. Det känns väldigt bra. Jag tycker det känns helt okej. Okay. Imorgon kommer jag sitta på läktaren. Det ska bli intressant att se om Jonas verkligen tar tag i det här. Och är chef. För imorgon så får vi prata igenom oss lite mer. Vad vi, vem som ger vad. Och till att Elin blir lite mer delaktig också. Ha det bra. Trevligt kväll. Idag är det ny premiär. Och för att förstärka känslan av Catalans glansdagar. Ska Monica Dominique komma hit och spela piano. Jättebra piano. Det återstår mycket arbete med de nya fiskrätterna och den nya arbetsstrukturen med Jonas som köksmästare. Lite oroväckande. Han säger att piano nog inte går att stämma. Det är i så dåligt skick. Nu har vi en kvart kvar. Sen öppnar vi. Lycka till med kvällen. Hoppas det kommer gå bra. När jag kom till Catalan var det en krog med dåligt kebabrykte. Och en hopplös meny som varken var modern eller tog tillvara på arvet av Jean-Claude. Med inspiration från kokboken har vi skapat en modern fiskmeny med rena enkla smaker. Allt för att gästerna ska återuppleva Catalans glansdagar. Sen har jag styrt upp köket och tillsatt Jonas som kökschef. Det känns som jag har haft personalen med mig. Men alla är tydligen inte lika nöjda. Ja, nöjd och nöjd. Det är bra grejer, men jag vet ju vilken kapacitet du har och jag hade förväntat mig kanske något annat. Jag tycker att det här är, om jag gör en jämförelse med en hamburgerrestaurang, tillbehören, pommes fritesen, lite lika. Det finns två saker att välja på. Jag hade inte förväntat mig det av dig, att du hade tagit den enkla genvägen. Så du menar att det var en genväg? Ja. Att försöka plocka upp de gamla klassiska rätterna och förnya dem lite? Nej, jag menade tillbehören. Även om man inte kört som man kör på en hamburgerrestaurang. Man har inte pommes frites till allting. Marie vart jag jävligt förbannad på. För att vi hade en provlagning igår. Där vi skulle kolla igenom alla rätter. Och där de skulle få ge en synpunkt på om det var bra eller dåligt. Så att vi skulle kunna jobba fram schyssta rätter till idag, premiärdag. Och sen kommer Marie 5 minuter innan service och tycker att det är skit. Eller att det är dåligt, att det inte är bra garnityrer. Ja, det är ju trist om jag inte har gett den till. Jag var inte lika imponerad som jag hade tänkt mig bli. Men du ville se mer gastronomi? Nej, inte krångliga tillbehör. Men kanske tänk till ett snäpp till. Okay. Det gjorde mig jävligt förbannad. Så Marie och jag, vi ska göra upp efter service. Första gången idag. Jonas, ta befälet. Nu kör vi. Ja, då kör vi 3 röding, en skamp, en hälleflundra, en gös. Beställer så fram. Elin, var med nu. Ja. Jag är lite nervös. Det är mycket folk som kommer ikväll. Och det är härligt med att ha Monica här som spelar också. Det kommer bli en lyckad afton. Det kommer det. Det är alldeles tyst, Jonas. Ja. Hur långt bort är vi ungefär? Jag satt ju Jonas som köksmästare och jag börjar tveka. Prata med varandra, coacha. Han är för orutinerad. Jag vet inte hur det här ska sluta. Det är
råa. De är jätteråa. Ja, de är stenråa. Skampen var inte klar. Ja, jag skulle in i ugnen. Jo, men det är 160 grader på. Det tar ju jättelång tid det där. Stek dem istället klar. Ja. Har du varpanna? Det är pissjummet i den där ugnen, så det går ju inte. Klarar det här om det luckar så länge, eller ska vi... Nej, du måste ju forcera sen igen. Ja. Det är ju för fan ingen värme där, eller? Kom igen nu, för fan, skärp er. Nu har ni kört det här i alla fall 2 timmar. Vi måste väl kunna steka de där gambasen. Eller? Det måste vi kunna göra, absolut. Kvällen börjar redan med Maries synpunkt på garnityret. Sen har det fortsatt under hela kvällen med att kockarna inte riktigt fått att stämma. Så vad som bränner här nu? Nu är musslan kall också. Jean-Claude hade inte accepterat det. Så det bara brast till slut. Ja men fan i helvete alltså, nu jävla skit. Vi kör, för fan skärp oss till oss. Ja vi kör. Ska vara så svårt att få ut 2 tallrikar. Tack. Micke och Jonas. Ja. Är det det? Nej, vi kan inte ha så svårt. Det brast på grund av att Jonas och Micke har ju kört då massor med tallrikar. Och sen helt plötsligt var det helt stopp. Och det var en 2 år, de fick inte ut den. Och det är ju katastrof. Det är 2 bord kvar nu, nu för fan köra allt. Allt vad ni kan. Skrik mat i luckan så de hör det. Mat i luckan, bort! Bra Jonas! Så ska det låta. Jag får gåsa ut. Äntligen lite fight i det här köket. Ja. Jag frågade gästerna vad de tycker om maten och det har bara varit idel lovord. Det är alltid kul att få besked liksom, framför gärna till kocken att det smakade väldigt gott. Det känns bra att mälka det här, lite stressande och det flyger en tallrik liksom. Men... Det var otroligt intressant och roligt att vara på Catalan, en sån här historisk krog. Fantastisk stämning och otroligt skönt att Monica kommer fortsätta spela här. Men det har varit trögt. Framförallt ledningen och de synpunkter som jag har fått därifrån. Fan, det var ju jättebra det här till slut. Ja, men jag måste verkligen komma igång. Då vet jag, då springer jag. 12:an går fram nu. Jag tror han är nöjd ikväll. Louise Claude. Jonas har varit en klart lysande stjärna i köket. Jag tror på han. Jag vill bara tacka, han har gjort ett jävligt bra jobb. Börja trögt, men sen spurtar ni i mål. Hoppas ni haft kul. Det har varit mestadels positivt att ha honom här, måste jag säga. Det var ju bra mat som gick ut ikväll och igår. Och ja, du får bara hoppas att det sätter sig. Det känns jättebra, tycker jag. Och det har varit en otroligt fin stämning med Monica Dominic. Det gav ju en karaktär åt krogen. Sen har jag tyckt det var jättebra med dig, Fredrik, att du verkar förstå idén. Ja. Och den idén som ni gav mig. Och jag försökte förvalta det. Sen Marie, jag vet inte riktigt. Jag var otroligt besviken på dig idag. Han har varit här i 3 dagar. Och han har rört om, inte bara grytorna. Han har rört om väldigt mycket så att säga, i hur vi driver restaurangen. Han och Marie gick inte riktigt ihop. Ja, jag var inte riktigt nöjd. Jag tror att han kan bättre. I detta fall så fick jag väl hälla lite olja över vågorna. Och försöka så gott som jag kunde i alla fall. Lyssna på de 2 olika starka viljorna och sedan hitta så att säga de bitarna, ta hand om de godbitarna som vi ändå ska försöka förvalta här på Catalan. Jag har sått ett frö till ett koncept som jag är nöjd med och som jag vet fungerar. Hoppas nu bara att gästerna hittar tillbaks till gamla fina Catalan. Är ni sugna på att jobba för Melker? Gå in på tv4.se, där kan ni vinna en arbetsdag med honom.